Så, det var BRT tillbaka. Nu har vi fått våra mat här och det är dagens och det är laxsnitzel. Vi har köpt två olika här nu, en med bara mos och en med hälften av varje. Inga jätteportioner, det är väl inget att skryta om. Vi ska se nu hur det är smakmässigt. Det ser väldigt friterat ut om inte annat. Så får vi se. 65 kronor kostade dagens här idag. Och då ingick det en dryck, 33 centiliter. Nu ska vi se hur det är smakmässigt. Vi återkommer.